Ett varmt välkommen tillbaka till stacken tillsammans med idag Daniel Gustafsson och Kim Hindar. Bubba. Vi ska idag, Kim, prata om någonting som vi tror, och vi upplever i alla fall, är lite av ett missförstånd eller svårt att hålla isär vad som är skillnaden på vad. Vi ska prata om ett data protection agreement, DPA, mot vad en privacy policy är. För att vi har fått frågan och vi tänkte den är nog relevant att ta upp. Så privacy policy mot DPA. Vad är skillnaden? Ja, om man börjar då med vilka parter pratar vi om i GDPR? Vad pratar man om för folk som är involverade i just det här med skydd av ens personuppgifter? Ja, då har du dels data subject. Låt oss kalla vårt data subject för MAX eller det registrerade som det heter på svenska. Just det. Ja, det, är en, det är alltid en enskild individ. Det är aldrig en organisation, det är aldrig ett företag. Det är aldrig en juridisk person som inte också uttryckligen är en levande individ. Mm. Mm. Det här är ju lite knepiga för att det finns massa juridiska personer i Sverige. Men ingen, det behöver inte vara en individ till och med. Det kan till och med vara en avliden individ, kallas dödsbo då så att säga. Så det är liksom en, mm. eh, nej. <laughs> en levande människa är alltid en registrerad. Mm. Det är, ja. Så börjar vi med till exempel, säga att vi har en kille Max som vill besöka ikea.se. Ja. Då har du ju ja, ett besök på internet och du besöker en internettjänst om något slag, en sajt mm. en webbsida. Ja. Då brukar det finnas det som kallas privacy policy. Det här är, kan ju variera, det kan kallas integritetspolicy, det kan kalla personuppgiftsbehandling på svenska och lite sådana här saker. Så det, det kan variera lite, men gängse uppfattning och gängse terminologi i hela internet är privacy policy. Därför att det är väldigt vanligt att sådant finns på en global nivå. Så att mm. säga. Och den ska man vara väldigt medveten om, den avhandlar bara och enbart fokus på hur hanteras uppgifterna för individer som besöker en tjänst. Mm. Det vill säga det är individens förhållande till den som levererar själva sidan. I det här fallet då säger Ikea. I det fallet så blir, skulle Ikea bli personuppgiftsansvarig eller mm. controller på engelska. Så personuppgiftsansvarig, controller. Den är mellan individen och kontrollen ska det alltid finnas en tydlig beskrivning av hur hanteras uppgifter. Exakt vilka uppgifter hanteras. Varför behandlas de? Vad har då ansvariga, alltså Ikea i detta fallet, för lagligt skäl att samla in uppgifterna? Mm. Vad är det för typ av uppgifter som behandlas? <coughs> och vilket ändamål används de till då så att säga? Det kan ju vara en så enkel sak som att ja, vi har pratat om det tidigare, man vill kunna leverera saker hem till någon. Man vill kunna ta betalt. Det här är typiska sådana grejer. Mm. Och det är sånt som beskrivs. Men då kan man ju tänka sig att Ikea.se, de är ju inte bäst på att drifta hemsidor själv. Och mm. drifta massa servrar själv och sånt. De är ett möbelföretag och vill gärna sälja det. Men det kanske de hyr in någon för att hjälpa till med drift av ja, he bara hemsidan i sig. Mm. Nu, när du driftar en hemsida, då behöver du ju... Då är det inte samma juridiska person som är den som är ansvarig. Så fort någon annan juridisk person, alltså ett bolag i det här fallet, tar över och blir beblandad i någon form av personuppgiftsbehandling, som inte är den ansvariga, det vill säga den som den registrerade har direkt interaktion med, mm. då behövs det ett data protection agreement eller ett biträdesavtal Just mellan de här två. Det behövs det alltid så fort den ansvariga behöver anlita någon för att hjälpa till med behandling av personuppgifter. Mm. Och Det kan vara allt från uttrycklig behandling av personuppgifter, till exempel ekonomi. Mm. Eller hyr in ett telemarketingbolag som hjälper till med uppringd marknadsföring. Mm. Och då behandlar du ju själva uppgiften exakt. Till att du hyr in ett bolag som hjälper till med att förstöra dina hårddiskar när de tas ur bruk. Mm. Allt det här är en del av behandling. Och då kan du hyra in en eller flera olika underleverantörer. Mm. Och då kan man ju tänka sig att ja, då behövs det ett biträdesavtal mellan Ikea och den de hyr in. Och det här måste presenteras också för den registrerade. Och det brukar göras i privacy policy, vilka underbeträden har jag? Och då är det underförstått med en gång att där finns det de här biträdesavtalen, för det är ett lagligt krav. Ja. IPR, att det ska alltid finnas ett biträdesavtal. Det betyder inte att du läser biträdesavtalet mellan Ikeas alla underleverantörer, för det är inte Nej. fullt relevant för dig i privacy policy. Däremot så är det viktigt för dig i privacy policy att förstå. Flyttas min data utanför EU på något sätt på grund av de här? Just det. är det här en internationell en tredjelandsöverföring eller inte? Det behöver redovisas. Ja, då kan man säga ju att, säga att nu Ikea sig hyr in en firma som heter ja, Växjö IT-konsult AB. Mm. Mm. Och Växjö IT-konsult AB sätter upp hemsidor och hjälper till med att bygga själva hemsidan och sånt. Då, är det ett, då finns det ett, då finns det ett så att säga, biträdesavtal mellan Ikea och Växjö IT-konsult. Men Växjö IT-konsult, de använder sig till exempel av Amazons mål för att sen sköta själva, leverera själva IT-driften. Mm. Då är det så att då måste Växjö IT-konsult ha ett avtal med <coughs> Amazons moln AWS. Mm. Och i det fallet så kallas det underbiträde. Precis. När ett biträde anlitar i sin tur en underleverantör som också är involverad i behandlingen, då blir det ett underbiträde. Mm. Men det måste finnas avtal då hela vägen. Biträde till underbiträde måste ha ett avtal. Ansvarigt till biträde måste ha ett avtal. Precis. Eller så kan den ansvariga sköta all drift och all behandling helt själv. Och då mm. behövs det ingen, så att säga avtal alls. Då kan jag tänka mig att, säg nu att eh, vi som företag, att, eller nej, något företag, säger att Växjö IT-konsult som företag är ute och tittar efter olika mål. Mm. Och så kommer de till City Cloud och tänker, åh, det ser intressant ut, kanske vi ska titta på att använda det mm. för några av våra tänkbara tjänster. Och så läser de Privacy Policy på City Cloud och blir besvikna och tänker, det här är ju inte vettigt. Så här vill vi ju inte riktigt ha det. Nej. Är det en vettig grej att börja med? Ja, är det verkligen det? För vad måste de göra? Ja, de måste ju titta på vad vi har för förutsättningar i det här fallet då. Och vad använder vi för leverantörer? fanns det deras verksamhet och så, vidare och så vidare och så vidare. Sen vill jag också bara tillägga att Växjö IT-konsult är ett fiktivt bolag. Vi har kollat innan och det fanns inget som hette så. Men finns det någon som har ett sådant företag? Vill bara påpeka att det visste vi inte om i så fall. Det här är ett högt fiktivt case. Mm. Men tillbaka till att, ja, tittar de i ett, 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 ett biträdesavtal eller underleverantörsträd från oss så måste de ju godkänna det i så fall. De har inget val. Ja, för att vara tydlig. Biträdesavtalen, det är företag till företag. Mm. För det är bara företag som påverkas av GDPR, måste vi vara noga med också. Ja, i den här det. Företag och organisationer, det är inte individer. Så Nej. privacy policy det är alltid en enskild individ gentemot ansvarig. Mm. Men när du och vi andra vill upphandla av någon, då tittar man på eh, biträdesavtalen eller data protection agreements och ingenting annat. Det, är, det har ju inte li, liksom med privacy policy att göra, för det är hur hanteras de enskilda som besöker hemsidan. Just det. det är en grej. Och då är alltid den som publicerar privacy policy också ansvarig. Mm. Men samma Organisation och bolag kan vara personuppgiftsansvarig och personuppgiftsbiträde och till och med underbiträde på samma gång. Mm. Det handlar helt om vilken, vem är det man har relation till. Och när ett företag vill köpa en tjänst av ett annat företag där de blir involverade då i behandlingen, då är det alltid biträdesavtal som styr det. Mm. Så att då ska man alltid titta på biträdesavtal. Nu är det ju så här då, att det är extra finurligt enligt GDPR, att det är ju alltid en ansvariga som ska se till att det finns ett biträdesavtal och komma med ett biträdesavtal. Här kan man ju tänka sig då att levererar man molntjänster kan det här bli lite krångligt. Mm. Det är lite svårt att ha en automatisk molntjänst. Om varje enskild kund ska kunna komma med sitt eget avtalsförslag. <laughs> <laughs> och sen, vi vill ha det på det här sättet. Ja. Ja, ja. Sen har, och sen har du 4500 olika sätt du ska försöka anpassa det till. Det finns ingen riktig rimlighet i det. Nej. Så att därför de som faktiskt vet att de kommer att bli ett biträde mot andra mm. företag och då leverera. De brukar sätta ut standardiserade biträdesavtal. Ja. Det här är väldigt vanligt, så det här är ju därför man kan lätt bli förvirrad av det här. Därför att om jag går till till exempel Googles Gmail, och mm. signar upp, då är det privacy policy som reglerar min relation med Google. Mm. Medan som jag som företag köper G-swit som också är Googles Gmail, då är det ett biträdesavtal som reglerar det och handlar helt om relationen där alltså. Så mm. att säga. Företag köper av ett annat företag biträdesavtal. Ja. Enskild individ använder en tjänst, privacy policy. Mm. Mm. Uh, och då kan man säga så här att biträdesavtalet, ja, det är också viktigt för det ska lista lite samma saker, vilka underbeträden finns det, vad får man och vad får man inte göra? Och här blir det extra lite knepigt på det sättet att i en normal måltjänst som är online, där du liksom inte, där du signar upp ett konto och accepterar villkoren och börjar jobba, mm. då är det underförstått att sakerna gått till att du som ansvarig säger åt ditt biträde, det här är ett biträdesavtal jag vill ha, men för att förenkla processen så har biträdet redan sagt, vi kommer inte godkänna något av dina andra avtalsförslag än det här presenterade standardmallavtalet. Alltså har du som ansvarig gett oss det här avtalet i handen och de här mm. instruktionerna. Mm. Och så har vi accepterat dem. Ja. Så för att få korta ner den officiella förhandlingen fram och tillbaka. Mm. Men formellt så är det så att det är fortfarande är jag som ansvarig som har tagit fram ett fint avtal mm. och ger det till Google. Exakt, Och säger, här Google får du mitt avtal med min instruktion. Exakt. Och så accepterar Google den. Men då kan du ju tänka att Google har då kanske kortat ner avtalsförhållandet fram och tillbaka lite grann genom att Ja, och det, gör ju alla, det gör ju alla leverantörer och sådana här tjänster. Vi gör ju likadant, för att det finns ja. ingen rimlighet att vi ska ta in 3000 olika varianter och sen försöka. Det, det går inte, utan det är därför också du, du, du... Vi har pratat om det här med general terms eller standardavtal i, i publika mån. En av termerna som står i dem är just att det, du, du accepterar den tjänst du köper på den förutsättning som den är stipulerad och där bland annat är ju data processing och hela den hanteringen en del av vad som är stipulerat. Och kan du inte godkänna det och tycker liksom att det där funkar inte för oss. Det är därför du inte kan använda ett publikt moln kanske eller just den typen av leverantör som du tittar på. Det är oftast där det, det, det springer eh, springer på stopp. Eh, och... En av de stora orsakerna till exempel varför kommuner, statliga verk, landsting, vad det kan vara för någonting, reglerade verksamheter generellt, ofta har problem med publika molntjänster, oavsett om det är en SAS-PAS eller IS-leverans. det Det är just att General Terms standardavtalet stipulerar också, det här är den Privacy Policy och det här är det DPA du måste acceptera för att kunna använda tjänsten och det finns ingen förhandlingsmån. Och då finns det ju leverantörer som oss exempelvis och mm. andra som bygger in, infrastruktur som är anpassad där du kan förhandla ditt avtal och där du kan förhandla dina förutsättningar. Och då är det ju en helt annan grej för då har du ju chansen att påverka med just ditt vad du behöver få med i, i avtalet. Liksom så. Men här är den största utmaningen med publika mål generellt för reglerad verksamhet. Och det kan ju säga sig själv, såklart att om man bygger en standardiserad tjänst som ska vara en tjänst som fungerar för alla olika. För massa olika kunder. Ja, då blir det lite svårt. För att det skulle bli ohållbart i längden då att bara acceptera varenda tänkbart avtal. Utan att få läsa, titta igenom och kolla att det inte är konflikt med andra kunders <går> avtal som exempel. Så att det blir ju det att, precis som du säger, är, förväntar du att du ska bara automatiskt kunna beställa en tjänst online och sen sätta igång den? Ja, då, får man, då är man ju bunden till att då måste man faktiskt acceptera standardavtalen som står där också. För Annars kan du ju inte bara... För att ja, teoretiskt skulle ju vi som företag kunna bara automatiskt acceptera alla andra inkomna förslagsavtal per automatik också. Men det är lite risk och det tror jag inte många... <laughs> det tror jag, Om man inte, tänker det jag ska ganska få lantörer skulle gå med på. Det, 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 då, på. Då spelar vi rysk roulett kan jag säga och det, det tror jag ja. inte är en bra idé. Kan säga. Så att, nej, så, så där blir det ju det. Så det måste man också tänka på lite grann när man gör hela den här kedjan. Men för att reda ut lite grann som sagt att vill du undersöka huruvida kan man uppfylls mina behov? Ja, då måste du tänka på vad är, vad är mina behov, är det jag som individen eller är det jag som företaget eller vad är behoven så att säga där? Och sen får man ju då titta på då att det är olika sammanhang. Så att allt hänger ihop med så att säga dataskydd och behandling av personuppgifter. Men det är olika, det är regleringar mellan de olika leden då så att säga. Och ska inte förväxlas gärna med varandra. De täcker gärna samma område, men det är inte nödvändigtvis så att man vill förväxla dem. Varför är en sån förvirring runt det här, Kim? Har du något bra svar på det? För det här är ju någonting som dyker upp. Jag tror vi får, vi får säkert frågan tre, fyra gånger i veckan. Och det är just det är förvirrat och det är konstigt och det är krångligt. Och det är inte bara våra tjänster, det är alla andra tjänster också. Vart i ligger förvirringen, anser du? Jag tror att det handlar ju om att man utgår från sig själv mycket och sin egen individ när man surfar runt på nätet. Jag vet att om jag signar upp till exempel på en mejltjänst, säg gmail mm. ja. så är det ju privacy policy mellan mig och Google som reglerar. Just det. Vad händer här? Men då får man ju tänka på att då är det ju inte en affärsrelation. Nej, det är det inte. Då, då är det jag som nyttjar <laughs> en tjänst på en sida levererad av någon så att säga. Så att det är min individ som är <ställs>, ställs i relation till vill jag använda den här tjänsten eller inte och så får jag det. Så att man får ju tänka på att det är olika relationer. Företag till företag, det är ett avtal. Individ mot någon form av organisation som har en sida på nätet. Det är privacy policy. Och här är det ju då viktigt att förstå. Jag som individ har ju ändå med hjälp av GDPR inbyggda rättigheter mot precis alla som överhuvudtaget vill behandla personuppgifter. Och det är ju de som måste redogöras och förklaras tydligt, oavsett vilken sida jag besöker. Om ni små enskilda individer besöker bara City Network EU för att titta vilka vi är, eller om ni tittar och besöker stacken, då måste vi redogöra, vad gör vi med personuppgifter som vi får in om vi väljer att samla in någonting? För att du som individ har inbyggda rättigheter enligt GDPR. Men, men det betyder inte att om jag köper en tjänst av ett bolag som ska delta i en personuppgiftsbehandling. Här är det företag till företags avtal. Där finns det inga automatiskt inbyggda rättigheter. Utan det är du som ansvarig som måste säkerställa att det avtalet är okej okay i enlighet med GDPR och personuppgiftslagen. Mm. Så, ja. mm. Så det är lite, men jag tror att det där är knepigt för man utgår från hur man beter sig som enskild individ på nätet. Mm, jag tror jag också. Och blir förvirrad när man inser att nu representerar ett företag, då är det inte samma sak. är en helt annan sak. process. Ja. Mm. ja, det är en annan typ av behandling och det är det man måste komma ihåg. Och det, vi nämnde det här i ett något tidigare avsnitt, just att vad jag bestämmer för mig själv är mitt beslut. Men jag kan inte gå in och göra samma bedömning för alla andra i mitt företag. Framförallt mm. processandet av data, där är ju den största skillnaden. Och där är det ju också just det här att som ansvarig har man alltid ansvar och det kan aldrig delegeras bort. Nej. Och kan aldrig avtalas bort. Utan du måste säkerställa då att alla dina underleverantörer mm. följer det du behöver få dem att mm. följa. Och då finns det situationer du kanske inte kan använda en standardiserad molnbaserad tjänst som är en liksom ren SAS-tjänst. Bara rätt upp och ner. Även om den verkar jättefin så kanske du måste ha haft ett anpassat avtal för att annars täcker inte dina behov och skyldigheter. Exakt. Och det kan vara en väldigt intressant. så som transparens, vad händer med, när, om en lagmyndighet i det land som leverantören finns? Mm begära ut massa uppgifter. Mm. Mm. Finns det någonstans man kan läsa på om det här? Eller vart kan man vända sig om man har frågor utan att prata med oss bara? <laughs> finns det någon ja, myndighet? det någon... integritetsskyddsmyndigheten i Sverige har ja. väldigt bra beskrivningar, har väldigt bra sajter. Men det, det, det är som sagt, den en komplicerad lag och det gäller för många olika situationer i många olika led. Ja. Så att det är därför man måste förstå relationen mellan ansvarig och biträde är en sak. Relationen mellan ansvar och registrerad är en annan sak. Mm. Båda måste finnas, men det är just viktigt att ja, mm. man förstår vad, vad är vad i sammanhanget. Mm. Ja, Men det var i alla fall förhoppningen att vi kanske rätt ut lite mer då, som olika, för jag vet att jag får oftast frågor och många blandar ihop det här. Ja. Jag får både individer som läser i biträdesavtalet och tycker att det här ser inte vettigt ut. Jag får kunder till till exempel oss som har läst vår privacy policy och säger ja, men privacy policy är inte för er när ni är kund till oss. Det är vårt biträdesavtal. Mm. Mm. Men, ja, men där är så i så. ligger förvirringen och tillbaka till ligger det som jag, sa. Jag, tror, jag Jag tror att det har en stor poäng i just att man, man, man förknippar sitt eget internetbeteende som privatperson i samma förhållande när man jobbar för ett företag eller gör för ett företags räkning. Och det, det vi måste komma ihåg att det är skillnad på hanteringen för ett företag kontra en mig som privatperson. Men båda, alltså mycket av kravbilderna kommer ju från samma lag. lag alltså det GDP ja, som ligger bakom kravbilderna där också. Så det är ju det man måste komma ihåg. att mm. visst då, då finns det saker, när du hör begrepp och sånt, så används de ju på samma sätt på mm. båda ställena. Exakt. Men det är viktigt att förstå att det är olika relationer och regleringen mellan de olika relationerna som är viktiga här. Också. Yes. Mm. Mm. Så det var det om det. Och då tänker jag som så här och som vanligt då, så har ni någon fråga runt det här så når ni oss på citynetwork.se podcast. Vi som sagt har länkat tidigare men vi påpekar just att MYs eh, hemsida kan ni gå och besöka så finns i princip allt det här vi har pratat om dokumenterat på ett bra sätt. Återigen, inte alltid jättelätt att läsa sig till, men det finns dokumenterat där och vi, vi förespråkar att ni tar och slänger en tittar. Sen kan man ju faktiskt ställa frågor till IMI också och be lite om lite, lite hjälp också. Det går. Och skicka ut frågan om man gör rätt eller fel. Eh, men eh, nog om det den här gången då, så hörs vi nästa vecka. Ha en fantastisk vecka så hörs vi. Hubba hopp.